Nuni. Vi har äntligen släppt nya ikonpacks. Och det är inte vilka pack som helst. Det är ett 90 plus ikonpack där man får antingen Brasilien, Frankrike eller Holland. Det betyder att de bästa ikonerna, de finns här. Men vi har också många riktigt risiga rackare. Så packet ligger här. Man kan faktiskt göra flera packs också. Men för att jag ska få behålla spelarna i packet, oavsett vem det är, så måste jag klara några mål in i draft. Mitt rekord är 191 rated draft. Alltså 124 rated draft. 91 rating med 33 i kemi. Vårt mål nu, det första målet för det första ikonpacket, det är bara att vi ska få en 190 rated draft. Alltså 90 i betyg. Vi kommer bara få ett försök att nå 190. Det viktigaste är, det är fan Tommy Kemin. 3-4-2-1 gillar jag som fan faktiskt. Men jag tar och kör 4-3-3 offensivt. Kanske fel av mig, jag vet inte. Kaptenen är bra. Nej, de här var inte speciellt bra. Jag kör nog BDP-lefarna full kemi faktiskt. Anfalla nu då. Ah, det kommer inte vara så jättebra. Men det viktigaste, kemin. Vänsterytter, Vinicius Junior kanske. Ronaldinho? Nej, Barnes. Borini kommer inte ta. Jag kör Barnes. Jag vet inte om jag safear för mycket. Högerytten? Nej, draften ska vara bra. De är sämst nu. Centimit, Kevin De Bruyne, Bellingham. Ah, nej, alltså det här är sämst. Vad fan, jag kommer bli tvungen att skada mittbackarna nu då. Team of Tears, Team of the Seasons, vart är ni? Det går inte att få dem. Ja, det är riktigt tråkigt. Vänsterbacken, kom igen då. Nej. Högerbacken då, vi får bra kemi, det får vi. Men högerbacken, vi behöver få rating. Kyle Walker, målvakt, sista. Och det är Ramsdale. Och det är en 88 rated draft med 30 kemi. Det är som att jag bygger den här draften i december typ. Bänken och reserverna kan fortfarande leverera som fan. Vi kör första reserven nu då. Kom igen, och lite mer blått nu kanske. Kom igen. Alltså, varför det här är inte du tots för? Och den enda som inte har kemi är Ismaili. Behöver få upp kemin och så vidare. Andra, vad fan är det här? Tredje reserven, kom igen nu då. Där har vi en. Det är Marquinhos. Jag tar honom bara, absolut. Vi har bara kvar 30 kemi just nu. Näst sista reserven. Fortsätt nu då. Oh, rotkulligt. Men Fred. Jag kommer ta Fred. Ah, det är 6 ratings. Ah, jag tänker istället för Arthur. Nej, ah, jag kör rotkulligt för ratingen. Sista reserven. Och vad har vi här då? Ah, Vitinha. Kanske funkar. Vi går upp till 32 i kemi. Okej. Det är alltså bara Antonio där uppe som behöver kemi. Få in en annan skön spelare där kanske. Det är synd att de är center forwards. Varför är det så för? Vi kör Puskas då. 95 i rating då. Andra avbytan. Tammy Abraham. Archer i andra divisionen. Vi testar Tammy Abraham. Och det drar oss ner tyvärr. Men det är 5 gubbar kvar. 190 ska vi ha. Här då. Oh, De Bruyne. Hjälper oss ingenting tror jag. Och kan inte ge fel på skor. Men De Bruyne tar vi. Och där har vi 32 har vi. Ja, det är en lång väg kvar. 4 spelare kvar. Kom igen nu gubbar. Kom igen nu. Ah, de här går inte att använda. Nej, vi kör SN då, bara för ratingen. 3 kvar, Antonio kommer vara kvar i startelvan. Baresi, 95 rating. Ger oss inget mer i betyg tyvärr. Eller i kemi menar jag. Sista försvararen har vi, spelar ingen roll, Calabria. Och så kör vi målvakten då. Ratingen bara, rating. Loris, och vi kastar in dig. 32. Så just nu är det en 188 rated draft. Men in med rotkulligt så har vi en 190. 189 rated draft har vi just nu. Men om vi byter in dig istället för Abraham. Ramsdale ut in med PP. Blir det 91 rating? Nej. Så nu innebär att jag måste få en kemi på Antonio här. Jag har ingen annan anfallare att kunna byta in. Inte en enda anfallare. Rotkulli drar ner allting. Om vi testar det här med Abraham. Han drar ner allting också. Ja, det vore jävligt tråkigt. Och kolla grejen här. Får vi en Premier League-spelare eller tränare? Hjälper oss inte. Vi behöver få en tränare från Jamaica. Och det här, ja, jag kommer discard. Det kommer bli första pack, kommer bli discard. Vilket är tråkigt. Ja, det är inte en jävel från Jamaica. Jag tar PL-tränare från USA. Det här är en riktigt dålig draft, riktigt dålig start. Det är 90 betyg, men det är kemin som inte blir tillräckligt bra. Det är en 189 rated draft. Så i kompacket, det blir hej då. Ja, då kör vi väl då. En brasse, en fransk eller en holländsk ikon. Det som är nice att det är fortsatt Team of the Year for birthday. Ni vet grejen. Jag vill ha bra, men jag vill ändå ha dåligt. Nu rycker vi av plåts. Jag inte ens klara den lättaste utmaningen i videon. Det är en vanlig prime från Holland. Anfallare, och det är Kluivert, och han är bajs! Soja!
Så tar vi Kluivert och så säger vi snabb sälj. Alltså hade jag fått behållt han hade jag blivit jävligt lack alltså. Och här har vi nästa pack, nästa chans. Men nu ska vi slå mitt rekord som är en 191 rated draft. Vi måste få högre än det, så minst 192 rated draft. Men vi har 5 försök på oss. Lyckas jag inte, då det ska det packet också. Kör vi den första då, kom igen. Förra draften tyckte var fan riktigt dålig. Den här startar lite bättre. George Best som höger mitt, hjälper ingenting. Center forwards nu, kom igen nu. Team of the years och gubbarna, det är bra. Jag kommer inte att rot skjulet för att det är Holland, för det är lättare att länka. Så jag kör rot skjulet för att försöka tänka lite längre. Andra center forwarden kommer vara riktigt dålig. Anfalla nu då, kom igen då. Kom igen då! Jajamän! Lacazette 95 rating. Mycket, mycket bra. Centimits nu då. Det var inte lika bra. Jag köker på det. Jag vet inte, det kanske är fel. Men han är fransk i alla fall. Andra centimeter kommer vara dålig också. Men Tolisso tar vi. Vänster, mittfältad. Är du bra? Är du dålig? Du var dålig. 3 spelare som är över 90. Resten är riktigt dåliga. Vi börjar i backlinjen då. Kom igen nu. Aguer, the man of the match. Ursäkta uttal. Andra mittbacken. Jo då, Smalling. Men jag tror vi får safea lite mer med kemin. Så vi kör en Fofana den här gången, för det är mycket franskt laget. Sista mittbacken i startelvan. Jag kör Lacroix där också för att safea. Och så målvakt då, kom igen då. Kobbel, Donnarumma. Vi kör Donnarumma. Vi har alltså 89 betyg, 20 kemi. Det är sämre än senast också, tror jag. Jag vet inte. Första reserven kommer vara... Nej, alltså varför är draften dåliga för? De ska ju vara skitbra nu. Kom igen nu då. Kom igen! Nej, alltså... Alltså vet du vad? Det är en högermitt där. Det går inte upp i kemi, vilket är sjukt konstigt. Men det är ändå en högermittfältare. Tredje reserven då? Nej. IA vill att jag... Nej, så går det inte upp i kemi. IA vill att jag ska discarda. De vill det. De tänker att han förtjänar fan inte det. För... Ljungberg 86 i rating. Ja, sista reserven. Jag vet inte fan hur vi ska vända detta. Pedro Gonçalves och Nkunku. En kunko. Det hjälper oss. 27 i kemi just nu. Första avbytan. Det kanske inte är över än. Badiachil. Jo du. Där har vi 29 i kemi. 4 mer i kemi. Vi ska upp till 192 rating. Det kommer vi fan inte lösa. Garincha. Puskas. Jag kör Puskas den här gången. Vänner, går han upp i rating där? Vi går ner i kemi. Gör vi. Aj. Då skulle jag valt de andra. Efter Puskas, vad har vi då? Då har vi Van Dijk 98. Men han får vara på bänken för att... Han har för dålig position. Här då, efter Van Dijk. Ja, men nu kommer vi upp i rating. Okej. Okay. Här går vi ner i kemi. Det var inte nice. Vi har 3 spelare kvar. Tredje sista kommer vara nästa. Ja, du. Jo då, 29 kemi. Vad fan, vi har 1 försvarare kvar. Vem kan det då? Kan någon rädda oss? Svårt att se att Rydiger gör det alltså. Sista spelaren. Målvakten. Målvakten som är för dålig. Mandanda tar jag bara direkt. Och då landar vi på 30 i kemi. Och inte ens 91 i betyg. Vi har alltså en 187 rated draft. Ska det fortsätta så här, då är det bara ge upp redan nu. 2-2 draftsbyggda som har bajs. Nu är det i alla fall andra försöket i den andra delen. Väldigt dåliga formationer. Så vi tar och kör ett wildcard. 5-1-2-2. Kapten är vid 90. Brownhill, 94 rating. Han slänger vi in där. Jag börjar på reserverna nu. Första reserven kommer att vara en Nkunku. Det är okej. Okay. Det såg mörkt ut där, men han kommer att rädda. Andra, alltså det är bara okej okay liksom. Jag kör Angelinho den här gången, för det är vänster ytterback. Jag vet inte varför. Tredje reserven, kom igen! Upamecano, Kuyte Kampf, kan inte använda honom. Vi tar anfallaren nu då. Snälla. Leao, nej. Fan, draft gör bort sig. Draften gör bort sig. Det finns så många bra kort, men vi får inte dem. Ja, det blir någon Serie A-variant här kanske. Centimit bra där. Matheus Oveira, jättebra. Det är sånt vi vill ha. CDM nu då. Jag vet inte vad vi kan få. Vi kan få Van Dijk 98. Det kanske ändå blir något. Jag vet inte fan. Första mittbacken. Kom igen nu. Bremer och Tomori, jävligt bra. Jag tar nog Tomori för att det är länken till Milan. Bredvid Tomori har vi Lindelöf. Vi kör väl dig då, vi kör väl Lindelöf då. Sista mittbacken i startelvan. Snälla. Nej. Ja, höger ytterback. Och vi har Reece James. Och vi har Van Dijk, vi har Tomori. Vi satsar lite Premier League här också då. Vi kanske skulle ha tagit en Serie A, fan vet jag. Vänster ytterbacken då, Di Marco. Han kommer jag köra på. Och så målvakten, det är en så märklig draft. Och vi får han, Di Gregorio. Och då har vi 25 i kemi och 90 i betyg. Okej. 2 reserver kvar, vi tar den näst sista. 97 års i män. Oj, in med honom direkt
Ingen mer kemi, men vi har en 98 och en 97 rated spelare. Det där är riktigt bra. Sista reserven, en bra spelare igen. Vi måste bort med Brownhill. Får vi inte? Vi får köra med den ratingen vi kan. Kleindienst någonting. Första avbytaren kommer vara Zinchenko, Alaba och sen Male. Frågan är om jag kör Stones här i och för sig. Jag kör nog Stones för att ta ut Lindelöf, för då har vi 26 i kemi. 92 i rating också. Kom igen nu gubbar. Andra avbytaren. Oj. Ingen kan vi använda tyvärr. Ingen går att använda. Davidson eller Eusebio. Jag kör Eusebio. Men som ni ser, Brownhill här. Om vi får in någon från Serie A eller PL, då har vi kanske fullt i kemi. En spelare kvar. Kom igen nu. Leverera. Nej. Det är så dåligt. Zidane och Kanté vill vi använda, men det går inte, för det är Cam och Serie M. Vi tar Zidane då. Det är ruggigt bra rating. Riktigt bra rating. Fyra spelare kvar. Vi måste få kemi. Aj. Goretzka och Koke i centimeters, men vad fan. Vi kör väl Goretzka då. Då får vi 27 i kemi. Aj. Det här är mörker alltså. En försvarare nu då. Guardiol, Lacroix. Vi kör Lacroix. Jag vet inte vad som händer. Jag kanske ska köra Ginter. Jag skulle ha kört Ginter, för då är det tyst. Lacroix ger oss ingenting. Sista försvararen då. Kan vi byta ut Chalobah kanske? Nej, det kan vi nog inte. Jag kör Tuta. Jag vet inte om det går upp i kemin. Vi byter in han och Lacroix. Sen har vi uppe med Kano också. Ja, vad händer då? Han fick gå ner utan helvete. Så här då kanske. Funkar det här? Där är vi 27. Uppa där inne också. Hade vi där så hade vi också 27. Så 27 är det bästa vi faktiskt kan köra. Målvakten då. Vet fan om det kan bli någon skillnad. Vi tar Ramsdale för att han är engelsk. Och vi gick ner i kemi som fan alltså. Ja, det får vara det där. Och våran bänk då, den är ju stacked. Våran rating är stacked. Och det kommer faktiskt vara en 92 rated draft. Men det är kemin som sviker oss. Så hade vi fått full kemi här, så hade vi klarat av utmaningen. Men det positiva är att vi vet att det faktiskt går att få den här ratingen nu. Tredje försöket då. Kom igen gubbar. Kom igen, coins räcker till precis också. Vi kör en 4-3-2-1. Den som är egentligen den bästa formationen. Kaptenen är Messi 94. Okej, på bänken. Bra start. Anfaller nu då. Haaland. Osimhen. Vi får Haaland. Nej. Jag kör en Mbappé. Det gör vi. Fan vad nice. Center forward nu då. Kom igen då. Det är för dåligt. Kemin, Donovan. Det blir kemin. Nu det andra center forwarden. Benzema 97. Mycket bra. Väldigt bra. Fortsätt nu då. Center mitt. Matteus. Okej. Andra centrala mittfältan. Renato. Det är faktiskt bättre än hans höger. Ja, den är nog inte höger mitt. Den är nog center mitt också. Helvete, fel Renato. Men vi kör. Tredje mittfältan. Sista mittfältan. Ja. Jag kör all in PSG här. För då räcker det. Nu är det bara fokus på La Liga. Mittbacken. Edin Militao, team of the year. Fofana, Varann är bra. Kom igen nu gubbar. Det här är en riktigt bra draft hittills. Nu gäller att hålla nivån uppe. Koulibaly. Högerbacken nu då. Kevin, det blir spanska Kevin, han är just det. Vänsterbacken, har vi någonting kul? Jag vet faktiskt inte. Mondy får vi köra, trots att ratingen inte håller. Mondy till Benzema. Kemin, kolla på kemin. Sista spelaren i startelvan. Donnarumma, och det är 26 kemi, det är Koulibaly, Kevin, och sen Varann som inte har fullt, men det kan vi fixa. Jag känner det nu, kom igen då. Papin. Kamavinga hjälper oss inte. Pappa hjälper oss inte heller faktiskt. Han får vara i startelva och sen bara på bänken. Andra reserven. Kom igen nu. Fofana. Vi testar. Kemin går ner lite grann faktiskt. Men vi har Fofana där inne ändå, för det är bättre rating. Tredje på reserven då. Kom igen då. 95 Nkunku. Vi kör in han där och kemin ändras inte. Jävlar vad nice. Kör vi, vilken rating här då? Del Piero, Vinicius Junior. Som vi inte kan använda. Då tar jag nog Del Piero ifall att om vi måste köra med någon istället för en Kunke för att få den här fulla kemin på den spelaren. Sjuka ratings. Det är som oroväckande nu att vi kanske inte får det på avbytarbänken. Sista reserven i alla fall. Försvarare behöver vi. Försvarare. 99 Pelé. Om vi inte slår rekord nu, då vet jag fan inte när. 99 Pelé. Den här draften vill jag spela med typ. Andra på avbytarbänken. Vi behöver försvarare hörni. Försvarare, vart fan är ni någonstans? Jag kör faktiskt Firmino den här gången och ser om det blir någon skillnad. Det blir det inte. Men vi jobbar upp det ändå. Nästa spelare. Kom igen nu.
Bernardo Silva. Funkar det med Bernardo Silva? Att det går ner en. Aj. Vi får väl se vad som händer. Det är riktigt bra spelare. Men rating kommer dras ner som fan nu, tror jag. Aj, det här hjälper ingenting. Det är två försvarare kvar. Kevin måste ut. Och du är höger ytterback. Varför är du det? För du är inte högerback. Vi kör Köhler. Och det blir 26 i kemi den gången. Sista försvararen. Kevin måste ut. Kevin kan inte gå ut. Nej. Luke Shaw kör vi. Och sen sista spelaren, din målvakt. Premier League. Nej. Ingen PL alltså. Nej. Alltså det här är sjukt. Vi har 92 betyg. 29 i kemi. Vi saknar 4 i kemi. Men kolla bara på den här avbytarbänken till exempel. Kolla vilken rating vi har. Vi är så här nära 93 rating. Om jag bara tar in Koulibaly istället för Kevin till exempel, då kommer vi gå upp till 93 rating. Men nu är det så att Kevin, han vill spela, och då får han väl göra det. Jag smäller in Reina här. Vi har fortfarande 92 i betyg. Men får vi en typ en fransk tränare i La Liga, kanske vi kan dra upp vår rating. Finns det? Kan man få Zidane typ? Tränaren? Nej, inte den där fransk. Vi ska kolla. Ingenting här. Ingenting där. Tysken, ingenting. Spanjoren. Nej, ingen skillnad i kemin. Vi tog Luis Garcia. Vi kommer landa på en 121 rated draft. Och vi når tyvärr inte målet. Vi har bara två försök kvar. Men det här är den sjukaste draften jag byggt hittills. Vi hade bara otur med backlinjen. Vi fick ingenting som var användbart liksom. Det går kanske att få mer kemi. Men jag tror inte att det går att få 4 till i kemi. Så vi får bara helt enkelt lämna den här draften tyvärr. Pelé, alltså kolla vilket jävla kort. Nästa sista försöket, draft på lätt användes, vilket är otroligt gud. 4-3-3 offensivt, vi hoppar tillbaka på den. Jag har en bra känsla nu från förra draften. Vi börjar med en ganska kackig kapten, det är Abede Pelé. Men nu tar vi Vinicius Junior eller Dinho. Mbappé tar jag nog före Martinelli, för det är så svårt att få han. Jag kör på det. Messi kanske, vi har inte sett Messi idag. Och vi ser inte Messi nu heller. Jota eller Arsenio, Arsenio för att det är safe mer med kemin. För vi märker att det är det som är det tuffaste. Anfallaren, kolla. Åh! Oh! Dalglish. Vi kör Dalglish. Okej. Vilken jävla start. Center mitt. Kom igen. Ja. Toni Kroos kör vi på. Franska ligan. Bellingham. 97 rating. Jag känner det. Nu kan det komma. Vi måste få upp kemin bara. Första mittbacken. Guardiol. Okej. Jag kör på Koundé. Jag tänker att Bellingham kommer vi sikta på att ha på bänken. Andra mittbacken. Vi kör på honom. Jag har ingen aning vad han heter. Ökerbacken då. Kom igen. Kemi. Montoya, okej. Vänsterback. Mondy nu kanske. Kamavinga. Vi kör väl Tagliafico då. För Mbappé och BD Pelé kanske. Målvakten då. Sista i startelvan. Det kommer vara väldigt dåligt. Men vi kör Bissot som är från franska ligan. Vi har 90 betyg. 24 kemi. Det är backlinjen som är dålig. Återigen. Här får vi då Kevin De Bruyne som inte hjälper oss. Vi har ju för fan ingenting Premier League alls. Jag kör De Bruyne ändå för ratingen faktiskt. Andra reserven nu då. Kom igen nu gubbar. Ismaili. Vi har ju faktiskt redan franska ligan. Jag kör rating då. Almada, vi kör ratingen. Kom igen nu. Nej. Det känns som att nu startar vi riktigt bra men avslutar väldigt dåligt. Brolin Goretzka 95. Det där är en rating man verkligen måste ta vara på. Alltså Goretzka smäll in dig på 26 i kemi faktiskt. Sista reserven till 90-plussare. Sissoko med det. Det går ju inte. Tyvärr. Då tar vi Eusebio då för ratingen. Kom igen nu gubbar. Benzema som centimit. Det måste vi köra. Vi måste köra Benzema som centimit. Vi får faktiskt 28 i kemi. Toni Kroos, Tagliafico, Koundé, Montoya. 4 spelare som behöver få bättre kemi. Det fixar vi nu. Kom igen nu gubbar. En Nkunku, det hjälper oss inte med en jävla rating. Här då, efter en Nkunku så får vi Sokrates. Sokrates kan vara fin. Sokrates in. Och det är ingen skillnad i kemin tyvärr. 4 spelare kvar. Försvararna, det är försvararna det hänger på igen. Kapo kör vi. Snälla nu då. Snälla försvaret. Atal har vi väl, och det är väl Atal jag slänger in. Och det gör oss än mindre kemi, för Koundé och Benzema blir påverkade. Sista försvararen. Vem är det här? Det är Tomori. Vad är det för något? Det blir David Lopez då. Vi får se. Hjälper det? Ingenting. Målvakten. Campos. 87 rating. Campos in. Campos kvar. Inte riktigt samma bänk, men ändå jävligt nära. Vi har alltså 92 betyg igen, 27 i kemi. Det är återigen backlinjen som förstör. Om jag bara testar slänga in Kroos här nu, då får vi 29 i kemi. Okej. Tar vi in Kapu?
har vi 31 i kemi, men vi går ner i rating. Så här ser det ut just nu. 91 betyg, 30 i kemi. Får vi en spansk La Liga, då har vi 32 i kemi. Det hade varit den bästa draften idag. Jag tror inte att det går att få fullt. Vi ska kolla, mina beräkningar kanske inte stämmer. Alltså, vad fan är det för... Vi får inte en jävla spans. Jag säger det, EA vill inte att jag ska klara av utmaningen. Det är borta. The last dance, eller? The last dance, sista chansen. Alltså, möjligheten finns där. Fan. 4-5-1, offensiv. Kom igen, kapten. Van Basti. Okej, okay. Camps, finns det ens bra camps? Det gör det nog fan inte. Och jag förlorade den innan ens valt laget. Lanzini, andra camen. Man vill ha Pelé och Maradona. Ja, men vad fan är det jag gör? Nej, jag vet att Maradona inte finns. Jag skojar, det var det man körde förut, att få Maradona och Pelé som camp. Centimeter, nej, men vad fan. Nej, det är bara att kasta bort detta. Det är bara att kasta bort, fan. Höger mittfältare. Ani, Badiashil. Ja, Kunde kör vi. Andra mittbacken, någonting. Alla bara, okej, okay. Högerbacken, Carvajal. Kör vi. Vänsterback. Kan vi få vår första draft med full kemi kanske? Vi har mycket La Liga. Jag avslutar med sista nu då. Det är Bono. 24 kemi av er. 24 kemi. Sjukt låg rating. Och sjukt dåliga spelare. Vela kör vi. Andra reserven då. Nej. Jaja, Toré. Nej. Det kommer bli diskard på båda ikonpaxen. Vad fan är det? Mbappé! Synd att vi fan är en jävla skitdraft och formation. Här då. Romarinho tar vi. Han är snygg. Sista reserven. Koulibaly. Mainon. Jag kör Koulibaly. Det kör vi absolut. Första avbytaren. Vem har vi? Messi. Hjälper oss ingenting, men vi tar det ändå då. Här då. Efter Messi. Di Maria. Jag skulle ha tagit formation med center forward. Får vi en till bra center forward? Nej. Vi kör Kutcher då. Han får vi bra kemi. Då har vi 26 i kemi här då. Ja. Lanzini och Damsgaard måste bort. Så får vi full kemi tror jag. Perez hjälper oss. Vi har 30 i kemi. Det är Bono och Lanzini nu då. Vi kommer inte kunna ta ut Lanzini tyvärr. Men vi kan ta in Marquez om vi vill tror jag. Vi kör in Marquez. Och Marquez har 30 i kemi. Jajamän. Sista försvararen då i den sista draften är Rüdiger. Han är snygg. Och sen målvakt då. Vem har vi här? Vi har Dudek. 32 kemi. Kan vi få full kemi? 2000 years later. 90 betyg. Det hjälper inte med att byta in på bänken. Alltså tyvärr, det är väldigt nära 91. Men det hade varit samma som mitt rekord sen tidigare. Alltså inte slagit ett nytt rekord. Men vi måste få tränare. Och vi får Pep Guardiola. Men det hjälper inte. Argentinskt har vi inte. Nej, då blir det alltså 32 i kemi, 90 betyg, 189 rated draft. Är det bästa? Förlåt. Vad fan? Hallå? Så här dålig har jag inte varit idag. Vad fan? Vad händer? Ska jag få välja om allting nu? Jag kan inte spela match heller. What the fuck? Ja, det är väl bara att rycka av plåstret. Senast var det ju skit. Vad får vi nu? Hade varit otroligt att få något kul faktiskt för er att se mig lida. Vi får väl ta och se. Lämna en like om jag ska köra fler sådana här videos. Försöka slå draftrekord. Och sen om vi inte lyckas så blir det straff för mig. För det kommer det bli. För nu kommer Ronaldo Titan kommer komma här. Jag vet inte. Vi kör! Och det är en vanlig Prime igen. Men det är fransk. Och det är anfallare. Och det är en Henry. Den är tyvärr inte bra, Henry. Så jag är glad. Jag är glad för Henry. Jag skadar honom gärna. Men på riktigt. Vilka jävla skitpax det var. Henry ligger just nu på 280k. Det är inte superbra som det varit kanske tidigare år. Så Henry kommer bli skickad precis som den andra ikonen. Han säger hej då. Inget jättekul dag för mig. Men det kunde ha varit så mycket värre. Skriv jättegärna i kommentarerna vad ditt draftrekord är. Och vad du kanske fått i ikonpacken om du faktiskt har öppnat dem. Vi syns i alla fall i nästa video igen. Då kommer det komma lite karriärläge som jag vet att ni älskar. Vi syns då hörni.